Det som ni skal se her, det er jo byggepladsen til den det største og mest komplicerede attraktionsprojekt vi nogensinde har bygget her på Liseberg. Det er en attraktion, som koster 240 millioner. En attraktion, som vi har planeret i næsten 4 år. Og en attraktion, som har været ganske spændende at jobbe med. Ikke mindst for, at vi bygger attraktionen Helix, da vi bygger den. To all our international guests here today. We actually have about 110 members of the European Coaster Club here. I will do this short introduction in Swedish, or what I think is Swedish. But fear not, this will not be very long. Last week, there are only actually a couple of really big rides, roller coasters opening in around the world this year. And last week, there was a big roller coaster opening in Ohio in the US called Banshee. And there, the CEO talked for 40 minutes before he let people on the ride. And I will not do that. Det känns jättebra att stå här idag. Förväntansfullt och också ganska nervöst. Det är ett otroligt ambitiöst projekt vi presenterar här idag. Ganska komplicerat och tekniskt avancerat. Och ett fantastiskt komplement till Liseberg. Vad är Helix? Jo, om vi tar utgångspunkt i namnet Helix, så är Helix ett bergochdalbana element, en horisontal kurva, och som sådan ett symbol på Lisebergs långa och stolta bergochdalbana tradition. Helix betyder också en rörelse i 3 dimensioner. Och jag kan lova att vi kommer att få rörelser i 3 dimensioner här. Vi har verkligen eftersträvat att skapa den bäst möjliga åkupplevelse. Og Helix er også navnet på en vækst, eller en del af navnet på en vækst, Hedera Helix Murgröna. En vækst, som klynger sig til eksisterende strukturer på samme sæt, som Helix væver sig ind og ud blandt Lisebergbornerne og Flumride. Vi tror, at Helix kommer at blive en ganske naturlig del af Lisebergs skyline inden kort. Så det, vi præsenterer her på pressevisningen, det er egentlig helt klart. Vi kommer at jobbe videre med æstetikken og stationsbygningen. Vi kommer at jobbe videre med trætgården. Vi kommer også at jobbe videre med teknikken. Helix kommer bare at åke endnu snappere og endnu bedre inden de næste måneder. Man kan sige, det er lidt grann for nu at citere vores tekniske chef, en uslibert diamant, vi præsenterer her i dag. Men som sagt, redan nu er vi mygget stolte, og vi ser mygget frem til, at ni skal få opleve Helix. Når ni gør det, så skal ni virkelig sikkerstille, at ni både åker længst fremme og længst bort. For det er 2 helt ulike åkeoplevelser. Længst fremme er det ganske civiliseret, visuelt stærkt. Længst bort er det mere ydre kontrol, og kræfterne er stærkere. Før vækker, der lastede vi op en POV, altså en video af åkeoplevelsen på YouTube. Og på 5 dage har 300.000 mennesker over hele verden åbt Helix virtuelt. 9 af de første, som kommer at få åke Helix in real life. Og vi ser mygget frem til, at ni får åke. Hej Andreas! Hej! Välkommen! Det var trevligt att träffas igen! Också otroligt trevligt ni är här. Tack för att ni är här. Hur känns det idag? Det känns jättebra. Det är första gången att vi har gäster i Helix. Och att få lov att se gästernas reaktion när de går ut av tåget är en stor lättnad. Jag är jättenöjd. Jag är jättenöjd. Men den största berg- och dalbana vi har byggt någonsin här på Liseberg. Och det är jätteroligt att få dela med sig den här attraktionen med er.
Vem kom på det? Vi var flera som diskuterade namnet och vi tyckte att Helix var bästa budet. Har du några andra nyheter för i år? Ja, vi har bland annat en ny vegetarisk restaurang. Det är faktiskt den första vegetariska restaurang i Noise Park i världen. Så det är vi mycket, mycket stolta över. Och så har vi jättemycket bra musik på våra scener också. Vågar du själv åka Helix? Jajamän, jag har åkt många gånger och tycker väldigt mycket om att åka. Hur känns det? Det känns jättebra, jättebra. Ni måste åka om ni vågar. Jag vågar inte. Nej, men... Kan du beskriva känslan? Men det är väldigt mycket fart, man är viktlös och det är en attraktion som egentligen bara är jätterolig och jätterolig att åka. Vi gör just nu en kartläggning av tillgänglighet i parken. Vi försöker att lägga parken in i tillgänglighetsdatabasen. Det är ett ganska stort jobb som vi jobbar med just nu. Och så har vi några ganska spännande projekt om till exempel att göra berget mer tillgängligt. Vi vill göra en bättre möjlighet för rullstolar att komma upp på berget. Och vi har också lite andra grejer på gång. Men i första läge så gör vi en kartläggning som kan vara utgångspunktet för en förbättring av tillgängligheten här på Liseberg. Hur långt har ni kommit? Ja, vi är ganska långt, men vi har också en resa kvar. Vi gör mycket, men det är mycket vi kan göra mycket bättre också. Hur Liseberg framtiden Liseberg ser ut? Vi har ganska mycket roligt på gång. Vi har spännande projekt i parken, men vi jobbar också på planering av en expansion mot Söder, så der kommer hende väldigt många roliga grejer här i parken de kommande år. Har ni några visioner? Vi har jättemånga visioner och också ganska många konkreta planer för de kommande år. Har ni några jämfört med andra park som ni konkurrerar med? Man kan säga att vi konkurrerar idag inte så mycket med andra parker som vi konkurrerar med TV och computerspel och allt som är på digitala plattformar. Vi konkurrerar med köpcenter, vi konkurrerar med allt det som man kan göra på sin fritid. Så man kan säga andra parker inte så mycket, men allt annat man gör på sin fritid, det är i verkligheten vår största konkurrens. Tack Anna-Jos. Tack så mycket. Och tack för att ni är här. Tack. Tack ska du ha.